Tjänsteman, Simona och... Jonte! Is. Nej, jag vill göra min replik. Oj, Jonte! Sa det helt fel, Simon. Oj, Jonte, säger man. Okej, så är vi tillbaka med ett Skype-premiär-avsnitt och mobbfarmen ser inte helt jävla hundra ut. Alltså, jag trodde ni fixade det förra avsnittet, men allt kan man väl behöva göra själv. Vad är förra avsnittet? Ja, förra avsnittet jag inte var med. Det var inte avsnittet. Jag har väl inte gjort särskilt mycket. Det var inget alltså, avsnitt. Nej, just det, det var sån... Det var Island FNV... Nej, Blocks vs. Zombies. Ja, jag behöver ett stensvärd och... Nej, jag har inte inget att klara på längre, va? Mm. Och så har någon sten. Sten, ja, lite. Vi måste bygga spavnar nu i detta avsnittet, hade jag tänkt. Mm, alltså, det är ju det vi behöver sten. Vi... Oh, shit, Lara. Spindlarna över det. Okej, okay, så var ska spavnar vara egentligen? Vilken spavnar? Jag har förgiftat mig inte. Här är den. Här har vi grävt ut. Vad spån? Kobbel. Ja, men. Tre. Kallar du kobbel en spån? Ja. Akta säck. Vad ska jag akta? Nu menar nog jag inte, tror jag. Känns lite farligt här, tänk så. När man sover, man kan ju inte sova säkert. Nej. Bam. Två meter bredvid mig så ligger ett hål som lever eller som leder till oändlighet. Och vidare. Oh shit. Lavan är läskig faktiskt. Mm. Och oändlighet. Isak. Ja. YOLO bro. Ah! Shit, nej. Jag tar bort vattnet nu. Gör det. Kör! Nu! Nej. Jag med han. Nej. Okej, så hur är det den ska sitta i sagt du som vet? Hur ska jag veta? Ska det vara ett block ner här? Och sen så är det ett till block ner här. Inte Simon. Så här är det då. Ja. Och så är lava där i mitten här. Mm. Det har jag så, lätt. Så man bara så du vet så... Här ska ju vara... Osh! Nej, jag skojar. Is. Vatten. Oh, shit. Okej. Okay. Sådär va? Är det där rätt? GG, jag är vid bedroom. Isak, är det där rätt? Så rinner den så. Åh, oh, jag ramlar. Alltså, Isak var ju där. Is. Vad hade du på dig? Räkna sänderna. Annars inget. Vad var bra, Isak. Nej, jag inte! Jävla vilka skins. Jag kommer att hitta dig, Isak. Han hoppade. Kolla, jag hoppade över den här kanten. Ska man kolla? Och jag bara puff! Jag slog mig i luften så jag ramlade rakt i jord! Jävlar, jag trodde den... Och så landade du liksom på denna nu. Isak slog inte mig, jag fan värdesfulla saker. Men slog mig en gång, då gör jag så. Du kan bara sova på natten. Isak, du tog suicide. Alltså shit, att man inte får sova på dagen. Fan vad oschysst, tänk så har man lanat. Lånat i Minecraft. Ja, men sen, tänk så har man dygnat, vad fan. Tänk så är man jättetrött och man bara, aha, då får man inte gå och sova. Nej. Bara vänta 12 minuter. Åh, fy fan vad jag kan ju kita mig till lite. Timeset. Fy fan vad jag är trött alltså, men jag får ju inte sova, morsan. Alltså. Det är faktiskt ganska konstigt. Alltså vi har inte gjort så mycket vettigt i det här avsnittet. Jo. Nej, inte du och jag, Isak i alla fall. Shit, lava. Vi har inte gjort något vettigt i något avsnitt. Nej, oh shit. Nej, det hade nog gått väldigt bra för mig på sol. Nej, mina meloner. Simon tog dem. Ge mig mina saker, Isak. Ja, Simon tog dem. Jag lovar, här ligger pickaxen.
Jag såg till och med Simon sträckte sig efter dina meloner. Mina meloner. Aj. I will have my melons. Melons. Vänta. Jag var riktigt elegant. I want a fan for all my hand. Jag gjorde sista damage. KOS. Jag har varit ready hela mitt liv. Vänta, va? Vad händer om man... Va? Vad händer om man går ner här? Oj. Jag har varit ready hela mitt liv, men jag är inte ready. Vad är det sagt? Jag kommer efter dig. Nej, det var ingen bra idé. Vi svammar chatten. Okej, vad ska vi göra, Simon? Jag håller på att fixa typ... I'm gonna fall out the world for you. Akta, kan du göra. Get rid... Men Simon, vad gör du nu? Han bara, så... Isak, nu ska jag göra en rolig grej. Okej, nu är det en spännande sak här då. Är ni med? Ja, hej. Blir du uppsidan eller? Yay. Ouch. Simon, du tog sönder fel. Vänta, va? Nej. Det ska vara där, Simon. Nej. Så är jag. Vilket trevligt. Isak. Ja. And I catch a melon for you. Hey, jag ska ha den i luften. Jag kommer efter. Så, ni kan göra någonting vettigt. Ni kan göra ett boosta sten just nu. Vi tycker detta är jättemycket roligare. Alltså. Jag fick melonen. Kolla så awesome den är. Och så är den snygg också. Eller det kan ju diskuteras. Det kan ju verkligen diskuteras. Men liksom jag och Isak vill ha ner så mycket jobb på den. Så att jag tycker att den ska förtjäna en femma av en femma. Okay. Det är snygghet, men i Isak och Jonte trötthet så. Okej, men vi ska göra ännu mer farms nu hade jag tänkt. Så vi gör typ en riktigt stor jädra farm här. Kolla chatten. Nej, mitt betyg. Vet du varför vill den inte försvinna åt helvete? 5,1 av 5. Drink! Så måste vi ha en vidform, sugarcane form. Ja, det är mycket farmst vi ska göra. Det är inte dåligt med farmar, inte. Nej, det är verkligen inte det. Detta avsnittet var ett av det roligaste. Alltså... Det är bara för att vi äntligen spelar in på dagen. Nej. Ja. Nej. Ja, men vi brukar alltid spela in typ på Simon, natten. Bara, det behöver du inte säga, Isak. Låt tittarna tro vad de vill. Du. Jocke kan... Jonte, det är likadant. Kan du ge mig en pickaxe? Jag har ingen. Alltså, ska vi gå upp och repaira mobfarmen typ? Ja, hur ska vi göra det med alla monster? Här i sök. Ja, men de är väl inte där på dagen. Låt dem här dygnet runt. Jag lovar. Men hur ska vi då göra då? Ja, det är helt en fast borg egentligen. Alltså egentligen, jag hade velat komma upp där och ta en TNT och spränga hojten. Men det hade varit lite ologiskt. Spränga skiten gör ju verkligen det helt, eller hur inte? Ja, men ja, jag menar alltså att mopsen dör. Vi har liksom inte mopsen. En enchantment, typ. Mopsen sötar jag inte. Ja, nej, men vi gör så här. Jag gör ett svart, sen kör vi YOLO. Ja. Okej, okay, jag flyttar ja, ner. Ja, men ja, nej, alltså, vi gör så här. Alla monster är nere nu. Jag har fixat det. Ni ser zombie vid stegen, kan ni se han? Nej. Ja. Ja. Jag puttar ner honom dit. Han kommer. Grabbar sup. Han klättrar ner. Klättrar zombie ner. I'm gonna kötta dig zombie jävel som trillar ner Jonte. Och du. Ja. Kolla på stegen. Oj. Jag inte har en spår. Men vad gör denna knappen? Asså. Veckans vad var det för frågestund. Shit, jag känner för att göra en vlogg, utomhusvlogg. Mm-hmm. Då kan du ha med mig där för att jag är så jävla snygg. Men jag vill inte riskera att kameran går sönder. Ser ni så taskig Simon emot mig? Jonte var lånet, jäklar. Det var nära bossen. Oh ja,
Det kan jag faktiskt inte skylla tweet på, för det var mitt fel. Ja, vet ni vad Jonte gjorde? Jag hade ett glas cola med min... Hey. Ja, som sagt så lanade vi typ för några veckor sedan. Och då så hade jag ett glas cola med min plats. För jag hade två skärmar. För jag det var liksom... för mindre än en vecka sedan. Skit i det. Så hade jag två skärmar. Och så hade jag min mus i tangentbord. Min mus. Ja, min mus satt där mamma. Och så hade jag ett glas cola där typ vid tangentbordet. Och Jonte satt och underhåll livestreamen och det var typ nästan fullt, ja. Jag slår mig med benen. Sparkar mig med benen. Åh, oh, många ben har du? 2, 22 till och med. Ja. I alla fall. Och, ej. Man kan säga att du har betydligt mer än det. Isak, jag ska hoppa härifrån och till vattnet och söka. Och då så spillde jag inte ut hela kolan. Och det var riktigt nära att det kom över allting. Nice. Oh. Kraftigt, inte, ja. Det var inte det ja, måste du hålla med om att det var nära. Ja, men såklart. Jag inte har, han har skills. Han har skills. Vem på... Vem tog stenen? Isak? Vad? Tog du stenen? Vilken sten? Som jag boostade. Nej, den har Simon. Du säger själv att han bygger. Simon! Men jag gör ju fan. Ja, men vi ska gå ut på att täcka mobspawn. Där inga, jag har där inte inga tagit mobspawn. Någon sten. Jag har 40 kobelsten. Ja. Nej, jag har inte heller tagit. En BC får jag som vill ha ännu mer. Vänta, hur liten form är inte det där? Nej, nu slejar han mig. Mugget. Oh shit, nu stannar du upp. Okej, så jag kommer också att slöja. Jädra ex! Jädra, du bara stod stilla. Mm. Okej, så det här blir melonfarmen. Simon, du har tagit min sten. Nej! Vet du, jag kommer att titta på videon sen. Okej. Bra. GG! Jagar han mig? Nej. Men kolla i kistorna, Jonte. Ja, men det är det jag har gjort. Jäklar, det här hålet är fan livsfarligt. Jag kan inte ska gå runt med backen bara. Okej, okay, come at me. Come at me, sis. Jag har mer liv än dig. Ja, för du... För Jonte längre. Sitter bara inne och spelar hela dagarna, så han har inget liv. Så simme. Åh... Okej, gej. Varför? För liksom, men Axel, du kan inte ringa mitt när jag spelar in. Adrevo. Eller? Kom här, oh shit, Isak. Axel. Oj. I'm here. Run. Det lät som en fisk, men det var faktiskt stor som fisk. Jag är level 10, Isak. GG. Vafan? Men jag är till att gräva ut i farmen istället. Var är mina grejer, Isak? Här, kolla. Okej, okay, jag kommer som en... Allt men jag har ingen pickaxe. Nej, men jag, du kan få lite sten av Jonte. Han hade ju så mycket. Ja, men Simon har tagit... Nej! Det är kolla okay. Igen, vet. Jag har 50 sten. Ja, du hade nyss 40! Ja, men jag tar ju sönder här. Giggelajs. Inte. Vi kan göra riktigt stora farmar faktiskt. Dock så tror jag inte vi behöver så jävla stora farmar. Där är ju stenen. Som skylt på oss. Mm. Shit, nu är det natt också. Okej, okay, vad har vi egentligen av farmar? Kan ni ta reda på det? Wheat, sugarcane. Okej, okay, det här, ena sidan är melon här. Och sen pumpa också. Men vi kan ha en pumpa där fram för vi behöver inte så mycket pumpa. Okej, okay, så ena sidan här med lon. Här har vi wheat. Vad är det mer vi behöver för skit? Skit, de kan ge oss obegränsat med mat. Mm. Okej, okay, men jag tycker vi ska ta och gräva lite vattnet. Vattnet. Where, du. Det är stansigt.
Nej, det är dock inte stans. Där är mitt intro. Jävlar, du skrärde mig, zombie. Isak, var är du? Vad jag är? Jag står och gömmer mig för dig. I void. Void man. Jag är en void. My god. Där är typ 5 creepers där nere. Oh shit. Det är fast, sen kommer de ner där nere inte. Alltså... Jag är uppe på mobsbanan. Ja, men då är de ju inte där nere, då är de där uppe. Let me just step right in. Seriöst, detta är skitläskigt. Hej då, skeleton. Jag har inte det ramlar en massa creepers ner från spawnen. Har du allt under kontroll? Okej, okay, men det här var allt för den här episoden. Så om det vore så här. Det kommer inte så mycket i den här episoden, men vi får se. Ja, det kan vi tänkte göra något extra långt episod någon gång så vi verkligen kommer någonstans här. Så vi kan kanske nöja tiden på de här till 20 minuter eller så nästa gång. Så ja, det var och hej då. Gilla gärna videon, för om ni gillar videon så får vi mer Sky Pyramid. Så det är bara att klicka like där nere, det gör ingenting för er, eller hur? Så ja, är ni snälla så gör ni det. Om ni är elaka så skiter ni i det. Så ha det bra och hej då. Kolla även in Isak Jontes kanal i beskrivningen. Och som Max Wee säger, mina intron tar en minut. Men intron, outron. Ja, men ha det bra. Hej då. Get ready for my skin.